Hej, jag heter Stina. Jag är antikvarie på Stockholms länsmuseum. Idag är jag ute vid Lundby parstuga i Salems kommun. Så här års är det många som längtar ut till landet och till sin sommarstuga. Och då kan man börja fundera på vad det är för hus vi hittar på landsbygden egentligen. Det här är som hörs på namnet en parstuga. Det betyder att den har två stugor eller två rum som namnet egentligen betyder. Och det var ju stugan som man arbetade i. Här sov man lagade mat, man lagade sina redskap, kardade, vävde och så vidare. Just den här byggnaden har väldigt fin spis in i det ena rummet. Det syns framförallt från baksidan att skorstenstocken närmar sig den ena ytterväggen, vilket tyder på att det här är en väldigt gammal byggnad. Det här är ett ålderdomligt sätt att placera eldstaden på. I spisen så fanns det en bakugn och det fanns också ett utrymme att sova på för att man skulle kunna hålla värmen under kalla vintrar. Också det andra rummet har en spis. Det här var tiden före kakelugnens intåg, så att man använde sig av öppna eldstäder för att värma de rummen som man använde. Från början så är det inte säkert att det här huset ens hade taktegel. Taktegel är någonting som blir mer vanligt förekommande under senare delen av 1700-talet och 1800-talet. Från början var många hus på landsbygden klädda med enkla brädor eller torv och andra lättillgängliga material. Alla material som behöver tillverkas för hand som taktegel är dyra och därmed inte så tillgängliga för den befolkning som inte var så välbeställd. Just den här gården var ganska välbeställd. Det ser man dels på att huset är ganska stort med sina två rum, men också att det hade egen mark. Till Lundby hemman fanns det åkrar, ängar, det fanns en specifik kalvhage för kalvarna. Och här fanns också fler byggnader än vad som stod kvar idag. Det fanns sannolikt både loge och laggård och andra typer av byggnader för olika verksamheter på gården.